att lyfta in. Svanberg kan skjuta härifrån. Och vi går bort! Vilken träff han får, Mattias Svanberg, när han gör 1-0 för Malmö FF. Rosenberg kan avsluta. Öppet i mitten! Och det är 2-1 Malmö FF. Här är Guldfågeln Arena. Vi har match mellan Kalmar FF och IF Elfsborg. Elfsborg som efter 3 matcher står på 0 poäng inkasserade och... Eller är det slut? Sirius har besegrat Elfsborg. Vilket gör att Jevalli sista spark betyder att Sundsvall vinner sin andra raka match på hemmaplan för första gången sedan 2015 i Allsvenskan. Oj! Efter att Gojani inte kan få det mycket jobbigare. Isamibaya, och där sitter 1-0. Elfsborg gör sitt andra mål den här säsongen. Inlägget där och sitter 2-0. Och det är Perfix som är först på den bollen. Isamibaya till Lundevall. Öppnar upp sig för Lundevall. 1-0! Vilket skott, Simon Lundevall! Bollen sticker iväg lite för honom. Så Jon Jönsson! Vilken pankträff! Snacka om revansch för Jon Jönsson! Sista möjligheten här nu då, för ett utjämningsmål. Simon Lundevall skickar in den där och den skarvas i mål! Per Frick utjämnar till 1-1 i slutsekunderna! Med sig Dyer, Karlsson tittar mot mål, spelar Dyer! Och Elfsborg kommer att vinna på Gavlevallen. Ska Jansson gå ut och bollen nickas i mål till slut! Till slut så kommer målet! Ny boll för Victor Prodell! Snacka om succéinhopp! Är det straff? Jajamän! Tillbaka mot Lundevall som är alldeles fri. Lundevall i mål! Det är 2-0 i Elfsborg! Proppen ur för boråsarna! Här kommer Lundevall och här kommer kvitteringen! Så vackert! Simon Lundevall 1-1! Obasi har spräckt målnollan och Elfsborg i ledningen! Frick tar sig förbi Starfelt! Per Frick tar sig förbi Dahlin! Per Frick gör 2-0 i Elfsborg! Ja, det gick inte fort! Men det gick! Ishizaki här ute. Ja, bra boll in mot Obasi! Som gör matchens första mål! Bollen fram här borta. Finns Holst! Kan skjuta! I mål! Oj, oj, oj! Vilket mål av Fredrik Holst! Höger centralt, Jeremejeff. Jeremejeff 2-0, vi går häcken! Oj, oj, oj. Viktor Lundberg som sagt. Hallå där, det här är Uppsala. Det är dags för allsvensk fotboll. Lundholm, det är bra inlägg mot bort. Där är Sirelius och nickar i mål. Oddboy på bollen. Men jag tror att målet är Ian Sirelius. Det har varit tufft för Elfsborgs fansen den här säsongen, men en seger idag skulle betyda ett stort steg mot nytt kontrakt. Gustafsson avancerar, det är hårt i mål för Elfsborg. Det är Prodell. Daniel Gustafsson för Elfsborg. Ja, det är riktigt lysande. Kolla vad tjusigt. När Ishizaki kan klacka in den där. Emil, vi som har följt din karriär, vi vill tacka för respekten du alltid visat. Vi vill tacka för underhållningen du har bjudit på. Och vi önskar dig all lycka. För att vara med i toppen och vi har räddat oss för att inte åka ut. Så det är självklart, det är inte där man vill ligga. Det ska vara skönt att kan börja om på nytt igen.